Förlorade mitt jobb, se mig inte ha panik. Jag vill inte ha fame, vill ha para från musik. Jag knullar vad de säger, skiter i eran kritik. Jag hämtar några kassar och jag matar min familj. Jag sitter på choklad, kan toppa med vanilj. Jag sliter varje dag tills jag touchar några mil. Sen lutar oss tillbaka. Ja, kallar du honom Mr. K? Eller vill du att jag ska säga någonting annat? I förhör, ja, jag har kallat han Mr. K. Min kamrat, ja. Min sambo, just då. Okej. Han ljuger inte. Mr. K existerar. Åklagaren och polisen vet vem Mr. K är. Brorsan, jag sitter på erfarenhet, så det bästa att ni samlar alla. Arsenalet, det bästa jag vet, så du vet att jag Nej, vem är det då? Det vill jag inte namnge. Jag vill inte namnge min kamrat. Hur kommer det sig att din kamrat har tagit över din enkro? Han blev av med sin egen enkro. Och han hade större behov av att ha en enkro just då. Så då fick han köpa ut mig. Vi kom fram till att det kostade 83 kronor per dag. Så vi gjorde räkningen, så köpte han ut mig helt enkelt. Shihab säljer inte sitt vän. Känner du Milos Tadic? Jag känner Milos Tadic. Mm. Berätta om er relation. Vi brukade träna tillsammans. Ja. Umgicks ni mycket? Mm. Han var inte min livvakt. Nej. Polisen har kontrollerat dig tillsammans med honom flera gånger. Stämmer det? Eller vad är det nu på? Ja. Vet du, var har Milos Tadic befunnit sig under 2020? Jag vet inte. Har du ingen kontakt med honom längre? Nej, inte nu. Miloš Tadić är redo att ta ansvar. Han har bara ett villkor. Shihab Lamouri ska frias.